grus. You're too blind to see. He's only
till it's time for you to go.
fantastiskt. Jag skulle ha börjat sjunga mycket tidigare, men grabbarna här, Lasse Magnell och Svalman, de spelar så himla bra så jag glömmer bara att sjunga. Det är starkt. Och så är det fina på, det är ju otroligt. Nu ska ni få med och sjunga ni också. Vill ni det? Jag hördes inte. Ja! Här är vals, fast det är inte många som tror det. Det är tre takt. Mycket gammal sång, skriven 1926. Min morfar gjorde rekryten under kriget. Tack. Han gick vakt uppifrån Rottenberg någonstans och längre bort till vägkanten så var det en dansbana. Där spelade han en vals. Jag tror det kunde kan ha varit en sån. Han fick ju inte gå dit, han gick ju vartost. Men i mörkret så tog han lite fredagssteg. Så han älskade vals och då har han fört över på mig. Min lille morfar som var bonde, han är alltid med, man sitter på högtiden. Du tar en gång till för säkerhets skull. Så ibland så kommer en sån spontan applåd och det tycker jag är så härligt. En sån där svedelsapplåd. Ja, vi tar det igen då. Ja. Yeah.
behöver inte bara klappa, ni kan sjunga också. Fantastiskt. Kören behöver förstärkning. Nu vet du vad du ska... 200 personer. Det är bra. En gospel från 74. Help me. Behöver inte hjälp. Child is born in the home. I'm his
We start to roam the streets at night, and it hurts our speed, and it hurts our mind in the ghetto. Stranden en morgon som lyste röd. Han stod mitt ibland dem som förut, och bland stenarna brann en glöd. Det brinner en glöd. Det är märkligt att den berättelsen är just idag, när vi firar 100-årsminnet av Regna kyrkas brand. Det brann på stranden, och Jesus hade ordnat en liten brasa för sina vänner. Det låg fisk och det låg bröd. Och där är Petrus med. Petrus är lite skamsen den här dagen, för han minns vad som hände här om kvällen runt en helt annan eld. Det var vid överste prästens hus som Petrus hade suttit och sagt nej. Nej, jag känner inte den mannen. Och efter 3 gånger så går tuppen. Nu är det morgon. Petrus är med. Och Jesus ser på Petrus. Inte argt som man kan förvänta sig, utan med kärlek. Och frågar Petrus, har du mig kär? Och Petrus svarar 3 gånger, ja herre du vet, jag har dig kär. 2 eldar, 2 helt olika tillfällen. Ena gången är det svek, nästa är det upprättelse. Och så var det då glöden här i kyrkan, det påstod att det började brinna mitt under predikan. Det var väl lite eldfängt kan hända. Prosten Lagergren, han stod där uppe, det var en annan predikstol, och när han till slut började förstå att det brann så stapplade han inför trappen, berättas det. Det var bara 20 personer i kyrkan den gången, så kyrksamheten var inte så stor för 100 år sedan. Jag har också varit med om en kyrkbrand. Det var för 20 år sedan i Göteborg. Det brann på Hisingen, Lundby nya kyrka, natten till kyndelsmässa lite tidigare på året. Det var en stor uppståndelse förstås. Tragiskt, människor kom gråtande i alla åldrar. I den här kyrkan hade man blivit döpt, man hade konfirmerats, man hade begravt sina nära, och nu fanns den inte mer. Men precis som i Regna så byggde man upp den, en helt ny kyrka. Kyrkan kunde brinna utan att försvinna. Efter några veckor när vi grävde oss in där i massorna och öppnade kassaskåpet, så märkte vi att det fanns allt bevarat. Silvret stod där, helt oförstört, och
Ljusstakarna på altaret hade man ställt in och till och med ljusen var raka av dem. Och det här blev för mig en påminnelse om att det finns någonting som inte kan försvinna. Det finns någonting i dig och mig som alltid ska bestå. Tro, hopp och kärlek, de består. Det handlar mycket om kärlek idag. Älskar du mig av hela ditt hjärta? Jesus ser på oss med kärlek. Han vill inte döma oss även om vi sviker. Han vill förlåta och upprätta. Vi får ta emot välsignelsen tillsammans. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Så hörni, det var väl en lagom lång predikan. Ja, och nu kommer liksom soluppgången här, för det var ju liksom morgonstämning. Fortsätt några timmar till hörni. Det här är bra för statistiken.